Vill du ha chansen att vinna en hel gaming setup, glöm inte bort att klicka på länken högst upp i beskrivningen. I dagens episod kommer jag att jämföra en 10 år gammal dator med en ny gaming dator. Det första testet jag tänkte att vi skulle göra är att jämföra hur fort det går att starta den nya versus den gamla datorn. Så att vi skickar upp de här bredvid varandra och så ser vi helt enkelt vilken dator som tar längst tid på sig att starta. Såg så var den nya datorn mer än dubbelt så snabb som den gamla datorn på att starta. Nu tänkte jag att vi ska testa spela lite RTX-spel på den nya datorn och sen jämföra det mot hur den gamla datorn presterar i samma spel med maxade settings. Så att vi öppnar upp Fortnite helt enkelt och vi går in på inställningar tänker jag. Vi höjer upp alla settings till max. Allting ska verkligen vara maxat på det här och så aktiverar vi även RTX och DLSS. För att ens kunna ha tillgång till DLSS och RTX-inställningarna så måste ni som sagt ha ett grafikkort som supportar det. Missade ni förra videon så byggde vi en helt ny MSI-dator med deras komponenter och därför använder vi oss idag utav MSI's RTX 3070 Ti Supreme. Det här grafikkortet är riktigt nice, ni ser detaljerna på det, det är premium verkligen. Det känns riktigt kvalitet. Mera kommer vi kunna prestera sjukt bra i spelet. Det finns ett coolt ställa här i Lazy Lake där man kan checka som reflektioner. Det finns en vägg som är spegel nästan. Du kommer se gubben reflekteras tillbaka och det är faktiskt sjukt coolt. Right, här har vi väggen. Ni ser, alltså min gubbe syns direkt som att jag kollar in i en spegel, alltså. Det är helt sjukt. Vattnet också ser helt magiskt ut. Ni ser att staden reflekteras lite i vattnet och alla träd och allting. Den vet liksom vad den ska reflektera och det är precis som att jag kollar i riktiga livet sådär. De här cubesen också på maxade inställningar ser helt sjuka ut. Vi tar en sån och ni ser även alla coola små effekter. Går vi in här i den här lilla bubblan också så ser ni att även här effekterna är helt sjuka. Kolla den här lensflaren alltså. Det är magiskt, Espen. Det blir magiskt med DLSS och RTX-läge liksom. Även stormen på full effekt ser riktigt cool ut. Ni kan se molnen uppe i luften. Ni kan se alla skuggor från träden. Stenarna till och med ger skuggor. Alltså allt ger skuggor. Du själv gör en skugga som är helt... Det ser sjukt ut alltså. Det ser inte så ut som Fortnite ibland. Alltså kollar man upp så här i luften och allt. Det ser inte så ut som att vi spelar Fortnite. Det är riktigt verkligt för att vara ett sånt här spel. Också i den här leken. Ni ser husen. Ni ser träden reflekteras. Alltså sådana små effekter som man aldrig hade tänkt på annars. Den första frågan är väl egentligen vad är RTX? Och det betyder Ray Tracing. Det här är en ny form av rendering som de här grafikkorten användes utav. Vilket gör att typ reflektioner ser mer verkliga ut. I vissa spel så står det kanske ett hus bredvid en vattenpöl. Och du ser inte huset i den här vattenpölen för att du inte använder det utav Ray Tracing just. Med Ray Tracing så känner den av liksom vart du är någonstans och vart reflektionen ska komma ifrån. Så då kommer du se reflektionen som om du var i verkliga livet. Du får även alla skuggor och all form av ljus egentligen att se mycket, mycket verkligare ut. Nästa fråga är också, vad är DLSS? DLSS betyder egentligen Deep Learning Super Sampling. Det är helt enkelt en AI-renderingsteknik som hjälper din dator att rendera bilder mycket bättre, mycket snabbare i högre upplösning, men den hjälper även till att din dator får så hög FPS som möjligt i det spelet du spelar. Det funkar ju som sagt inte i alla spel utan det funkar bara i spel som supportar DLSS. Men det är en hel del populära spel på den listan som faktiskt gör det. Med hjälp av DLSS så får du i alla fall maximal kvalitet och maximal FPS helt enkelt. Som ni såg så funkar det hur bra som helst att spela med RTX läge på. Det blir fett snyggt. Jag tänkte att vi ska byta ut den här lilla datorn nu. Eller lilla, den är fett stor. Vi ska byta ut den till den gamla nu så ska vi se om den ens går att spela något spel. Okej, sätter vi på den då. Ni hör ju hur den låter, hoppas jag. Det låter typ som att någonting håller på att explodera här inne. Det vi vill göra nu då är helt enkelt ladda ner. Vi kör Fortnite eftersom jag testade det på en annan dator med RTX. Ja, vi kan väl
Vad ska vi snacka om idag? Vi kan även ta och snacka om en väldigt stor skillnad mellan de här två datorerna. Det är faktiskt diskarna liksom. I den gamla datorn så sitter en hårddisk, en HDD. Den är en 3,5 tums och på 250 gig. Högsta hastigheten på den här disken är 300 megabyte per sekund. Vilket kanske låter mycket för många, men det här är ingenting jämfört med våran lilla SSD som är en MSI Spatium M480. Det här är en 1.2 SSD som är sjukt liten. Den sitter på moderkortet och den funkar hur bra som helst. Den här kan nå upp till 7000 megabyte i sekunden i läshastighet och 6800 megabyte per sekunden i skrivhastighet, vilket är sjukt snabbt. Skillnaden mellan 300 och 7000, det är ganska stort. Det kommer göra snabbare för att starta datorn, starta spel och allt sånt genom att ha en 1.2 SSD. Den tar som sagt inget extra utrymme. Du har ett moderkort. Moderkortet är ju liksom redan där och du sätter som bara in en liten disk. Den är 2 mm tjock. Det säger sig självt. Jämför en 3,5 tums disk med en disk som är knappt 2 mm tjock, då fattar ni vad det är vi snackar om. Just den här har faktiskt inbyggd kylning också, vilket gör att den håller sig kall även när du liksom behöver loada mycket på samma gång. Och även 5 års garanti på den här, vilket är riktigt skönt om det skulle hända någonting med disken. Också så låter oftast hårddiskar väldigt mycket eftersom att de är mekaniska. Vill ni dämpa ljudet och vibrationerna i datorn, skaffa en SSD eller en M2 så slipper ni höra vibrationer eller andra oljud i datorn. Sen med en M2 SSD så slipper ni även ha massa sladdar att koppla in. Det är bara koppla in den här direkt i moderkortet och skruva fast, så good to go liksom. Oh! Det kanske inte ens går att öppna spelet, vi får se. Det borde det göra. Det är dock inte Windows 10 på den här datorn, det är Windows 7. Det här är även en sån dator som man inte heller skulle vilja ha här på bordet för att den är så ful. Sen är det här, kommer man åt den? Den är som ihålig nästan. Den är sjukt liten, väger ingenting, skramlar så fort man rör på den. Den här hade jag gärna ställt på golvet alltså. För videon skulle så få den stå här, för ni får se den. Skillnaden är också den andra datorn är ju glassida på. Man ser det är massa fina lampor och grejer i den. Någonting faktiskt att visa upp. Sen också en riktigt stor skillnad är ju storleken och vikt och så vidare. Den här är liten, väger ingenting. Den andra är ganska stor och väger ganska mycket. Det tar en jävla tid att ladda ner Epic Games launchern bara hörni. Det här är launchern vi laddar ner. Nu sitter vi riktigt pro gamer style här med tangentbordet. Tiltat, vi har musen här. Det är inte så mycket space här emellan eftersom att datorn står på bordet. Och jag vill att ni ska se liksom. Vi hittar Fortnite här. Install. Det här ska ta hur lång tid då? Ja, jag känner att det här kommer ta ett bra tag, eller? Det är på 2% redan, ändå. Tacka mitt internet för det, att jag inte har så långsamt internet. Downloaden rullar ändå på ganska fort, det är på 4%. Men vi ses när downloaden är klar helt enkelt. Så där någonting här, det tog typ 20 minuter kanske, jag vet inte. Vi ska i alla fall in nu. Nu är det moment of truth, jag vet inte hur datorn kommer att reagera på det här. Det här kanske kraschar hela datorn. Därför är det bra att jag sitter nära den så sprängs jag med den. Alltså det ser så kul ut, för så här ser det inte ut på Windows 10 i alla fall. Så, nu, ej, funkar den nu på riktigt? Ja, nej, det funkar, vi kommer långsamt, sakta men säkert in alltså. Oj, oj, oj. Ja, man skulle kunna göra någonting under den här tiden egentligen, alltså det tar... Jävla vad tid det tar. Nu! Ni vet ju faktiskt, ni som spelar Fortnite och så vidare själva, ni vet ju hur lång tid det tar att launcha spelet. Det tar inte så här lång tid. Det här ska då vara... något intro av något slag som ska spelas upp, men den laddar inte ens. Vi är inne i spelet nu. Så ser ni hur lång tid det tar. Jag ska ladda itemshoppen liksom. Settings i alla fall tänker jag. Vi kör fullscreen om det går. Vi kör unlimited FPS. 3D resolution. Vi kör... Ja, ni ser, jag kan inte... Det finns knappt någon settings jag kan välja här. Alltså, vi sätter allting på högsta settings tänker jag. Show FPS on. Vi ska se om det ens går att jämföra de olika inställningarna med varandra. Jag ser ju redan nu... relativt stor skillnad, jag tror också ni kan se. Det finns ju knappt någon textur kvar på gubben. Det är bara som en suddig, ja. Vad ligger vi på för FPS? Vi är på stabila 30 FPS mina vänner. Alltså, oh my god. Vi kör automatiskt på performance mode. Då fattar ni alltså hur det ligger till. Det här laggar något otroligt mycket alltså. Något jag tänker vi kan göra är att vi drar tillbaka till, eller vi drar till Lazy Lake och kollar på reflektionerna, om det ens är några reflektioner. Det kanske inte ser reflektioner nu, eftersom att, ja, ni ser. Här har ni en brutal bra textur. Jag vet inte om det är så här på performance mode, det kanske är bara lådor liksom. Nej, de ser väl lite bättre ut. Ni ser, det är knappt några färger, det är en färg. Alltså, vad är det här? Ja, ja, tycker ändå att det är spelbart. Nu är vi uppe på 50 fps faktiskt, mina vänner. 40 till och med. 50-40 någonstans där. Nästan 60 fps. Ja, vattnet är inget att hurra för. Det är liksom... ja, ganska basic.
Och alla buskar och träd är också en färg. Ni ser ju, det här är en buske egentligen. Ta de här. Ja, effekten är ändå helt okej. Nu har vi maxat settings, hörrni. Det här är liksom bästa settingsen ni kan få på den här datorn. Oh, nu kolla, det har varit lite träd där. Lite textur fick vi ändå. Ja, sjukt. Det trodde jag faktiskt inte vi skulle få. Här har vi då det som ska vara reflektion. Och jag syns inte ens det minsta lilla i den här rutan. Det finns liksom ingen reflektion kvar. Vi ser reflektion av det som ska vara bakom, men den visar inte ens husen eller något sånt. Liksom, det är bara en bakgrund. Ja, kollar vi upp i himlen. Solen gav ju värsta lensflaresen. Den gör inga effekter alls nu överhuvudtaget. Allting i stormen ser också sjukt, sjukt platt ut. Vad är egentligen skillnaden då? Det är grov skillnad. Ni ser förmodligen skillnaden nu. Och då är ni igenom en kamera. Då skärmrekordar jag inte för att datorn ens ska palla det här. Hur ser det ut när vi skjuter då? Men det är ändå helt okej alltså. Men jag skulle absolut inte säga att det här är spelbart. För det laggar så fort du slår på någonting. Ja, så här ser världen ut på Fortnite på en 10 år gammal dator. Att det ens går att spela spelet är faktiskt helt sjukt. Ärligt så trodde jag att det skulle krascha så fort vi öppnade spelet. Men det verkar faktiskt funka. 40 fps, spelbart. Skulle inte tro det alltså. Det är ingenting jag vill sitta och spela på. Alltså, ska vara ärlig, man spelar nästan hellre på telefonen än att spela så här. Alltså, kommer upp en invite och det laggar nog otroligt jävla mycket. Att kolla på skinnet till exempel, alltså va? Det är typ inte ens ett skin, det är ju bara block. Typ den här, och ni ser ju. Hur ser det ut egentligen? Vi går in på Google. Det verkar ta en stund att öppna Google. Det tog typ 10 sekunder att öppna Google. Det ska ju gå så. Man vill ju bara in på Google, söka direkt. Gå in på YouTubes hemsida liksom. Laddar också väldigt länge. Se, snabb söker bara så här. Ja, men väl inne på YouTube så går det ändå ganska fort. Klarar den av och kolla på en video i 4K? Det är min största fråga faktiskt. Sprängs datorn nu? Oj, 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 vad det laggar. Kolla, jag hoppar ju fan fram och tillbaka. Om jag scrollar vidare så här. Den laddar något otroligt. Ja, ni ser CPU usage. Den är uppe och härjar på 100%. Alltså den går verkligen upp och ner, upp och ner, upp och ner. Så fort jag inte gör någonting, då går den ändå ner. Men det där tog lite på den tror jag. Jag tycker vi kan hoppa in i en Cinebench och helt enkelt se hur lång tid det här tar. Jag är väldigt intresserad av att se. Vi kör väl helt enkelt på. Vi testar att köra Cinebench på det här. Right, mina vänner, som ni ser, vi scorade 191, vilket det är ganska dåligt. Jag tänker att vi passar på att benchmarka den andra datorn också, så ser vi vad den hamnar på för score. Nu har vi helt enkelt gjort benchmark här på den nya datorn, den som vi byggde i förra episoden. Den fick 15173, det är 15 000 bättre än den gamla datorn. Fattar ni vilken skillnad det är eller? En till rolig liten grej att jämföra faktiskt storlekarna på de här grafikkorten. Kolla liksom det här. Det här är grafikkortet som sitter i den gamla datorn. Ni ser hur litet det är. Det är liksom, det får plats i min hand utan problem. Jämför det med den här bjässen som sitter i den nya datorn. Alltså det här är, ni ser, det är sån sjuk storleksskillnad. Det är liksom allt, tjockleken, alltså... Ja, ni ser ju size-skillnaden liksom, den är helt brutal. Vi har kommit en sjukt lång väg när det kommer till datorkomponenter och det här är sjukt kul att se. 10 år gammalt grafikkort versus ett nytt sprillans. Hur som helst, det var allt för den här videon, hoppas ni tyckte om den. Gjorde ni det, glöm inte bort att trycka tumme upp. Gå med i giveawayen om ni vill ha chans att vinna en hel gaming setup, inkluderad dator, skärmar, stol, allting. Så ses vi helt enkelt i nästa video. Ha det så bra.